Hej, välkomna till Henke och Robban. Det är en lördagkväll och vi har en väldigt spännande sak att berätta för er. Ja, vi har precis avslutat våran lottning utav, utlottning av våran Henke och Robban t-shirt. Jajamän. Som har legat ute och varit otroligt eftertraktad. Den ståtligaste av de ståtligaste t-shirtarna har äntligen kommit fram och vi har dragit en vinnare. Och vinnaren utav den här fantastiska Henke och Robban tishan är... Du får säga. Och... Emil! Liljeblad! Grattis Emil! Ja, det är jättekul för din skull Emil. Du hade fått den, vi försökte få in Emil till campus idag och kalas med oss, men han ville inte det. Nej. Så att han, du kommer få hämta ut den här när du känner för det på lunchen i salonen hos mig och Robban. Jajamän. Så ska du få en autograf i pannan. Pannan, så jävla bra. Ja, men såklart du ska få det. Ja. Tyvärr så har vi bara en t-shirt att låta ut. Om fler vill ha det så kan man ju lägga en beställning hos oss och så kanske vi kan köpa in flera i framtiden. Jag beställde ju faktiskt igår när jag stod i gaskenkön, så beställde jag 5 t-shirt till. Va? Ja, jag var onykter. Ska du använda dem eller? Nej. Fem t-shirt. Okej, det är ju asnice ju. Så nu har vi ett lager på 5 t-shirt som vi kan lotta ut eller sälja till folk som de vill ha det. Ja, de kommer på fredag. Det är också storlek large då dessutom. Mm. Det är en bra storlek. Vill ni köpa en t-shirt? Den kostar 146 kronor styck. Men vi säger 170 spänn kan man köpa. Ja, måste ju faktiskt ha lite vinstmarginaler här. Ja. Så att det är värt att göra. Ja, 170 spänn och ni kan köpa en t-shirt. Ni kan ju skriva till oss på Henke och Robban, våra Facebook-sida. Ja. Det är först i kvarn. Vi ska köpa sånt här. Ja, men det var allt vi ville säga för ikväll, var det inte det? Vi ska väl gå vidare ikväll. Emil, grattis. Grattis. Vi är otroligt glada för din skull. Verkligen. Och hälsa familjen. Ja. Krama om mamma och krama om mig. Ja. Over and out. Okej, ja, bra. Oj, missa. Nej!